Hej allihopa! Jag är på flygplatsen och ska resa med flyg. Häng med mig och lär er nya ord. Det börjar med att jag parkerar min bil på en långtidsparkering. Jag står och väntar på busshållplatsen. Nu kommer min buss som ska ta mig till min terminal. Bussen stannar, jag kliver på och sätter mig på ett säte. Klockan är 3:30 på morgonen och det är helt tomt på bussen. Resan till flygplatsen tar cirka 7 minuter. Vi börjar närma oss terminalerna. Jag går av vid terminal 2. Visste du att det finns en runsten inne på Arlanda? Det är för att vi ska kunna ta del av vår historia. Runor är ett gammalt skriftspråk. Jag promenerar till terminal 5 eftersom jag har lite tid över. Jag har inte med mig så mycket bagage. Jag har bara en liten väska. Och det kan man säga, det heter handbagage. Jag behöver inte checka in min väska. Jag kan ha den under sätet framför mig. Om du har stora och tunga väskor kan du alltid låna en bagagevagn på Arlanda. Vagn utan broms får ej medföras på rullbandet. Du får alltså ta med dig bara den stora vagnen som har broms. För mycket eller tungt bagage, använd hiss. Släpp handtaget för att bromsa vagnen. Jag åker rullband. Klockan är 4 på morgonen och flygplatsen är ganska öde. Jag passerar Arlanda central. Det är en stor station där du kan ta pendeltåg, Mälartåg, SJ-tåg och andra regionala tåg. Det är väldigt praktiskt. Här finns självincheckningsautomater där du kan snabbt checka in själv. Passa på att lära dig svenska. Välkommen! Tryck här. Jag är nu vid terminal 5. Här samlas många som ska flyga tidigt. De börjar checka in sina väskor. Här står resenärer i kö vid incheckningsdiskarna. Säkerhetskontrollen ligger till höger. Här går man in till säkerhetskontrollen. Man måste visa sitt boardingkort. De flesta butiker är fortfarande stängda. En väntyta är en plats där du kan sitta och vänta på ditt flyg. Det finns även andra platser där du kan sitta på bänkar och vänta. Det finns också en lekhörna för de som reser med barn. Behöver du en lugn plats för bön kan du använda flygplatsens meditationsrum. Jag åker rulltrappa. Här kan du kontrollera om ditt handbagage är för stort. Jag kontrollerar om min väska har rätt mått. Ja, den har det. Man kan också väga sin väska på en våg. Min väska väger endast 5 kilo. Här kan man sitta om man behöver ladda sin mobil. Nu går jag till min terminal. Mitt flyg avgår från terminal 2. Det är en ganska liten terminal på Arlanda. Här kan man gå ner till Arlanda Express. Det är ett snabbtåg som tar dig direkt till Stockholms centrum. Jag reser med en liten väska denna gång. Men om du har en stor väska måste du checka in din väska. Och då går du till incheckningsdisken. Du kan se på avgångstavlan vilken incheckningsdisk du har. På tavlan visas alla flyg som avgår. Och det här är incheckningsdiskar. Här står flygplan som väntar på sina passagerare. Här kan resenärer plasta in sina väskor före flygresan. Jag ska gå nu genom säkerhetskontrollen, men där får jag inte filma. Och jag måste lämna in mina saker. Så vi ses efter säkerhetskontrollen. Här kan man slänga olika saker, bland annat flaskor.
Man kan hälla ut vatten här. Om man har vätskor med sig måste de läggas i en genomskinlig påse. Nu har jag lagt min kosmetik i påsen. Jag måste stå i kö och vänta på min tur. Nu har jag gått igenom säkerhetskontrollen och bara en liten påminnelse. Man får bara ha med sig en sån här påse. Man får inte ha 2 påsar med sig. Det sa de när jag gick igenom. Mitt flyg avgår från gate 62 och jag ska flyga till Paris. Så nu är jag inne i terminalen, i terminal 2. De sagt det är en liten terminal. Det finns inte så mycket att göra här. Det finns några få butiker. De flesta är stängda just nu. Så jag ska bara sitta och vänta. Det finns vissa saker du kan köpa här och det är souvenirer från Sverige. Så vi ska gå och titta vad som finns. Du kan köpa knäckebröd, olika syltar, bland annat lingonsylt och hjortronsylt. Om man vill fika finns det bullar och godis. Och mycket lakrits. Allt för de som gillar svenska sötsaker. I den här automaten kan du växla pengar. Och om du har för mycket pengar kan du donera dem till välgörenhet. I en annan butik kan man köpa souvenirer, till exempel dalahästar, strumpor, muggar, kylskåpsmagneter, nyckelringar, väskor och tygpåsar, nackkuddar, öronproppar och bagagetaggar. Jag behöver köpa vatten. Jag väljer en liten flaska mineralvatten. Jag har råkat glömma min frukost hemma så jag måste köpa något att äta. Jag köper en förpackning risgrynsgröt med sylt och en proteinbar. Det har blivit väldigt dyrt att handla på flygplatsen. Det hela gick på 121 kronor totalt. Jag satt mig ner för att äta den svindyra frukosten. Jag brukar lägga sylten på gröten när jag äter risifrutti. Smaklig måltid. Och jag passar på att ladda min mobil. Mitt flyg är i tid. Det är inte försenat. När jag flyger brukar jag komma till flygplatsen i god tid så att jag slipper stressa. Nu har jag lite tid över. Snart ska jag gå till min gate och ställa mig i kö. Där måste jag visa mitt pass. Det här är mitt pass. Det brukar man visa när man ska gå på planet. Idag har jag en plats vid fönstret och jag ser verkligen fram emot det. Nu är det bara 10 minuter kvar till boarding så jag börjar gå till min gate. Jag ser min gate och att andra resenärer redan har ställt sig i kö. På tavlan står gå till gaten. Alla resenärer står framför gaten och väntar på sin tur. Nu börjar kön röra på sig. För att komma vidare måste man blippa sin QR-kod. Vårt flygplan väntar på alla passagerare. Det är en ganska lång promenad genom korridorerna innan jag kommer fram till flygplanet. Jag sätter mig på min plats vid fönstret. Nu kan mina medresenärer lägga sina väskor i bagagehyllan ovanför sätena. Jag stoppar min väska under sätet framför mig. Och det här är ett säkerhetsbälte. Det här är ett brickbord, alltså ett utfällbart bord monterat på stolsryggen framför. Och en mugghållare. Det finns också ett uttag för laddning. Nu börjar flygvärden gå igenom säkerhetsinstruktionerna. Det finns även ett informationsblad med säkerhetsinstruktioner vid varje säte.
Flygplanet har börjat rulla på landningsbanan. Och nu lyfter vi från marken. Det är kul att följa landskapet genom flygplansfönstret. Vi flyger förbi Vättern, Sveriges näst största sjö. Jag är trött och sover genom hela resan. Jag närmar mig Paris och här ser landskapet ut som ett stort lapptäcke. Jag ska landa på Orly flygplats och från luften ser man lite av Paris på avstånd. Vi börjar närma oss marken. Flygplanet landar. Nu åker vi till parkeringen. Ladies and gentlemen, the parking stand has changed, but we're waiting for the ground staff to park the aircraft. And once again, please remain seated with a seatbelt fastened. Thank you. Vi åker alltså till en annan parkeringsplats för att parkera. Alla väntar på att bli utsläppta. Och nu får vi gå av. En buss tar oss till terminalen. Alla passagerare går ut och vissa ska hämta sitt bagage vid bagageutlämningen. På skärmen kan man se vilket bagageband man har. Här kommer väskorna ut, en efter en. Väskorna rullar sedan vidare på bagagebandet så att passagerare kan ta dem. Eftersom jag inte har någon check-in-väska går jag vidare genom utgången. Här får man inte ta vatten för att dricka, men jag har inte ens kommit på tanken att göra det heller. Nu ska jag ta mig till Paris. Jag köper en dagsbiljett i biljettautomaten. Då får jag resa hela dagen utan att betala något extra. Här kommer mitt kvitto. Nu tar jag tunnelbanan till centrala Paris. Jag börjar dagen med lite fika. Jag går till ett vegetariskt café och äter en croissant och en éclair med varm choklad. Jag planerar att spendera en natt i Paris så jag har bokat ett hotellrum. Här finns allt som man behöver och rummet ser väldigt mysigt ut. Men nu ska jag gå och titta på staden. Och här kommer några små glimtar från platserna jag besöker i Paris. Det finns mycket att se, så många spännande platser. Man hinner inte så mycket på en dag tyvärr. Jag tar en båttur på Seine för då kan man se ganska mycket av staden. Och nu är här vid Eiffeltornet. Man måste besöka Eiffeltornet när man är i Paris. Och om du gillade den här videon, prenumerera på min kanal för att lära dig ännu mer svenska.